Ja, jag blev som en synlig på gutta som var ute och krålet igår, man. Jag vet inte, jag tog med mig fel bil. Det var fint där då, man. Oj! Oj! Här kan kråle med en kret nu, man. Det är inte helt det samma. Oj, upp till tre. Kräten på crawling. Ja, första postnåd. Var lite seriös, grunnen til at jeg kjører her, det er rett og slett bare for å få vekk litt støv fra bilen. Det var så enormt støvet oppe på Stavolje da.